Fattar du så mäktigt är det att köra på en handbollsplan? Det här är Fredrik Lindorf. 2006 drabbades han av en stor hjärnblödning. Han var nära att inte vakna upp igen. Det ni ser honom göra nu var enligt läkarna omöjligt. De sa säkert det som stämde utifrån deras synpunkt och deras analys, men det var inte det jag ville höra. Vad var din prognos då? Skulle du kunna gå igen? Jag skulle inte kunna gå och jag skulle absolut inte kunna spela handboll. Och jag skulle egentligen inte överleva. I augusti 2006 föll han plötsligt ihop i duschen och blev liggandes medvetslös ett dygn innan han hittades. Läkarna sa att om han vaknade så skulle han bli ett vårdkolli. 4 månader senare vaknade hans hjärna till liv. Han blev förlamad i vänster ben och rullstolsburen. Men han hade bara en tanke i sitt huvud. Han skulle tillbaka till handbollsplanen. Jag har spelat sedan jag var så liten och jag känner att det är det jag vill syssla med. Jag hoppas väl på att kanske kunna bli tränare så småningom, men det ligger långt fram. Men nu står du här idag och du ska vara med och spela här inne och träna lite här nu. Hur tog du dig igenom där? Hur lyckades du? Envishet. Jävlar en arm utan den som inte finns. Egentligen. Jag vet inte var jag fick det ifrån. Även om den fysiska smärtan gick att övervinna så var den mentala kampen jobbig. Beskedet från läkarna att han aldrig skulle få spela en handbollsmatch igen var knäckande. De mentala dipparna kom. Jag bröt ihop och kom igen och bröt ihop och kom igen och bröt ihop och kom igen och bestämde mig för att de inte skulle få rätt. Hur kändes då första handbollsträningen när du kom tillbaka efter din hjärnblödning? För jävligt, ingenting fungerar och det gjorde jätteont. Men det är för att ta sig igenom de hindrarna med. Har du några tips till andra där som befinner sig i en sån situation som de känner är hopplös just nu då? Att de kanske inte kommer nå det målet de vill? Låt aldrig det bli sämre än vad det är idag. Och kämpa för det ni vill och kör hårt. Det finns ingen som kan sätta era gränser utan det gör ni era själv. Helt och hållet. Hur känns det då att du överbevisar läkarna att du är där och spelar handboll igen? Gött. Det kan jag nog inte ens beskriva. Så det är de som har vunnit på lotto vet nog.